Hej på er, det här är Lars Hjelmberg på Korrespondentgymnasiet. Idag ska jag ha en lektion om El Niño och La Niña. Väderfenomen som uppstår i Stilla havet egentligen, men som påverkar väldigt, väldigt stora delar av världen faktiskt. Jag ska gå igenom dels hur normaltillståndet i Stilla havet bör vara. Det finns ett vindsystem som kallas för sudden oscillation. Och jag ska visa hur det ser ut när allting fungerar som det ska. El Niño skulle vi kunna säga en förstärkning av det här normaltillståndet. El Niño däremot är en helt motsatt händelse som sätter hela det normala normalläget ur spel. Så jag ska börja med att rita upp. Vad jag mer kommer att prata om det är att jag kommer att visa på hur det uppstår, lite orsaker. Jag ska också visa på konsekvenser. Vad kommer detta att innebära? Både för Sydamerika, Australien, Asien, men även ända bort i Afrika så har det här påverkan. Kanske menar en del att det kan ha påverkan ända bort på vår sida av världen. Så att Golfströmmen skulle kunna påverkas också av det. Men det är en annan sak. Den tänker jag inte gå in på. Men Afrika, Asien och framförallt Sydamerika och den västra kusten av Sydamerika är det vi kommer att inrikta oss på. Så, nu ritar jag upp Asien här. Ni får ha överseende. Det här är Asien. Det här. Då har vi Kina. Om vi har länderna i Oceanien, vad har vi här? Australien ligger här nere någonstans. Vi har Indonesien. Och vi har en ekvator. Ekvatorn går ju egentligen mitt på själva jordklotet. Det mesta av landmassan befinner sig faktiskt norr om ekvatorn. Totalt sett på världen. Men nu ska jag rita ett hav. Och det är Stilla havet. The Pacific. Stilla havet utgör ungefär en tredjedel av hela jordens yta. Så det är alltså ett väldigt stort hav. Det är vårt största hav. Och det ligger mellan Asien och Amerika. Och då ritar vi upp Amerika här. Det skulle blivit. Men det får väl... Ja, spelar inte så stor roll. Men då kom ju ekvatorn fel. Det här blir inte alls bra. Så, där har vi, det är Amerika, Sydamerika. Och här har vi, och det är Nordamerika. Men vi flyttar ekvatorn lite för jag satte den för högt upp. Så, den kommer här istället. Där har vi ett land som heter Ecuador. Det är bra att komma ihåg. Ecuador betyder just att den ligger vid ekvatorn. Så Ecuador ligger här. Ett litet land. Söder om Ecuador har vi Peru. Lite längre land ligger här längs med kusten. Norr om finns fler länder och söder om och väster om finns ännu fler länder. Men det jag ska inrikta mig mest på är ju hur vädret ser ut i Stilla havet. Och om hur El Niño fungerar. El Niño, som betyder det lilla gossebarnet, är ju ett väderfenomen som oftast uppstår från jul och framåt. Just därför så har det fått sitt namn El Niño av det lilla gossebarnet. Det syftar då på Kristusbarnet som föddes vid jul. Så att El Niño syftar här på Jesus och hans födelse. Att ofta är det då El Niño uppträder. I år är det 2017. Mars 2017 hade vi den starkaste, det är ju inte vid jul. Men från jul och framåt under några månader så är det ganska vanligt då med den här El Niño. El Niño brukar uppträda med en viss regelbundenhet. Med mellan vart tredje till vart sjunde år. Kan komma tätare, vilket den har gjort nu. Sista åren har den kommit tätare. Så att det finns ingen riktig regelbundenhet, utan det är ganska oregelbundet, säger man, mellan 3-7 år emellan varje gång. Ja, då har vi i alla fall ett mått. Vi har ju ekvatorn som ligger här. Jag kunde ha ritat ekvatorn med den här linjalen så hade vi ju fått lite bättre bild. Det som händer
Nu ser vi börjar med normaltillståndet. Hur ser det normalt sett ut längs med ekvatorn? Här, vi börjar med att rita upp en havsström som kallas för Humboldtströmmen. Den kommer söderifrån, ifrån Sydpolen faktiskt, och sen rinner den upp här. Den rinner egentligen så här. Och det kommer alltså kallvatten söderifrån. Det kommer också kallvatten ifrån havsdjupen. Nere i havsdjupet så är det alltid en temperatur runt 4 grader. För att det är runt 4 grader som vatten har sin högsta densitet. Så det 4-gradiga vattnet sjunker längst ner mot botten. Så att vi har svalt vatten på djupet. Här har vi då, den här havsströmmen kallas för Humboldtströmmen. Eller Peruströmmen är ju lite lättare att komma ihåg eftersom Peru ligger här. Man kan ha olika namn på samma sak ibland. Så att detta är Peruströmmen. El Niño kallades ibland för den ekvatoriella motströmmen faktiskt. Ytterritad på en del äldre kartor. Så att El Niño som företeelse har nog varit känt längre egentligen än själva begreppet. Men nu kör vi igång och rita. Hur ser vädret ut normalt sett längs med ekvatorn här i Stilla havet? Normalt sett så har vi ett ganska stort lågtryck. Ganska stort lågtryck i västra Stilla havet. Lite mindre lågtryck i mitten. Och ännu mindre lågtryck ju längre österut jag kommer. Och här, längs med Perukusten, där vi har det här kalla vattnet som väller upp ifrån Humboldtströmmen och där vatten möt. Det blir ett uppvällning också då ifrån havsdjupen, vilket gör att vi får ett område längs med Perukusten, framförallt med kallt havsvatten. Det här kalla vattnet innebär att, kommer ni ihåg, vid Nordpolen och Sydpolen, där finns det alltid högtryck. Högtryck vid polerna, det är konstanta högtrycksområden. Det bildas högtryck över kalla områden och lågtryck över varma områden. Och det beror ju på att vid de varma områden så värms luften och då stiger luften. Och för att den expanderar, den får en lägre densitet. Och när luft stiger så kommer, eller får den expanderar, så kommer den att stiga. Den kommer att bli högre. Om vi här borta har vi ett lågtryck. Nu ritar jag höjdled här. Jag ritar inte upp emot Kina. Utan vi ritar uppåt. Luft stiger uppåt. För här har vi ett stort lågtryck. Det gör ju att luften expanderar. Den kommer alltså upp på en högre nivå än vad vi har vid högtrycket. Där luften är mer kompakt. Vilket gör att för att få samma lufttryck här som där, så går det inte åt samma höjd på luftstapeln som det är här. Och då får vi en rörelse i de övre luftlagren som gör att luften rör sig ifrån lågtrycket emot högtrycksområdet. I de övre luftlagren alltså. Och det är egentligen för att luften glider neråt. För det lutar neråt. För att det är ett lägre höjd på luften här än vad det är där borta. Ändå är det ett lägre tryck här. Och det är för att luften är mer den är mer expanderad helt enkelt. Vid lågtrycket så uppstår väldigt, väldigt mycket nederbörd. Vid det här lågtrycket så uppstår då nederbörd. Hur ska vi rita nederbörd bäst? Med en svart penna kanske. Där har vi. Och egentligen regnade ju större delen över här. Där vi har de här lågtrycken längs med ekvatorn. Luften kommer ju inte bara västerifrån, utan den kommer ju också in med passadvindarna emot ekvatorn. Vi har de här konstanta vindarna som går in emot ekvatorn hela tiden. Nu pratar vi om vindar som är på de lägre luftlagren. Vilket gör att, som ni ser, så svänger de här vindarna. Vilket kommer att göra att vi får en rörelse på hela luften längs med ekvatorn. En rörelse som går åt väster. Så att det varma själva havsvattnet kommer då att börja driva i den riktningen från öster till väster. Det här kalla havsvattnet som är här, det kommer att flyta med. Och det är ju, här är det kallt. Men allt eftersom så kommer det att bli varmare och varmare. För att sen när det kommer bort här borta så blir det riktigt varmt. Jag ritar det med den röda, så att man skulle kunna rita att en avtagande
alltså mindre och mindre blått här och mer rött. Eller så, kan, så att ni ser det finns en, när havsvattnet flyter ifrån öst till väst. Det är det normala. Och vid det här tillståndet då har vi relativt mycket nederbörd här borta i västra delen av Stilla havet. Vi har nederbörd som kommer över Australien. Vi har nederbörd som kommer Kina, Indonesien och ja, överallt och på den sidan. I havet regnar det också. Övärlden får utstå rätt mycket regn. Och varför förresten, om vi nu ska ta detta, varför händer detta just vid juletid? Det bildas alltså lågtryck där. Här skulle jag skrivit att det bildades ett högtryck. Hur var det med luft när det nu bildas ett högtryck? Högtryck där, lågtryck där. Luft rör sig alltid ifrån ett område med högtryck till ett område med lågtryck. Så det är alltså inte bara passadvindarna som får den här rörelsen, utan det är också högtrycket som vill utjämnas, söker det låga trycket, eller luften pyser emot det låga trycket. Den rör sig från område med högt till område med lågtryck. Så det var inte så svårt. Så ser normaltillståndet ut. Hur ser vädret ut då? Om vi tittar på här i Peru när det är normaltillstånd. Då har vi det här kalla havsvattnet, högtryck. Vi har fallande vindar som kommer uppifrån. De här fallande vindarna är torra vindar. De faller, det blir ju en naturlig föneffekt, ungefär som vind som går ner för en bergssida kallar man ju för fönvind. Men här har du fallande vindar från högre luftlager ner till lägre luftlager. För så blir det när luften kommer från lågtryck till högtryck. Så det är alltså väldigt torra vindar. Vilket gör att hela Perukusten och Ecuador, ända ner här i Chile, blir torra områden. Det blir alltså kustöken som bildas här. Det blir oerhört nederbördsfattigt. Nu finns här ju en bergskedja inne i landet, vilket gör att man får väldigt mycket orografisk nederbörd i alla fall. Men luft som blåser in härifrån är för torr för att avge någon nederbörd längs med kusten. Det är det normala. Och ja, så ser det ut i normala fall. Nederbörd i västra Stilla havet och ganska torrt då i östra Stilla havet. Sen händer detta då som kallas för El Niño. Och hur går det till? Ja, det som händer det är att helt plötsligt så slutar det att vara ett lågtryck här borta. Och det slutar att vara ett högtryck här. Och de här, det ellet kan väl, detta ellet blir större och här blir det ännu större. Så här blir det stora lågtrycket och här blir varmt vatten. Och här borta blir det lite svalare. Och då kan man undra, hur kan detta gå till? Varför blir det lågtryck här? Eller högtryck här då? Vi vänder på pilarna. Vi vänder, de går neråt här. Det är alltså, och den rör sig ditåt. Den rör sig ditåt, har jag fler pilar. Och här var högtryck. Och i detta så kommer de här passadvindarna inte att räcka till. Utan det kommer röra sig hitåt blåsten i alla fall. Och då kan man tänka, El Niño framstår ju nästan som något magiskt. Så är det ju. Men vissa saker i naturen som man tänker att det här är komplicerat och svårt. Det här fattar jag inte. Hur funkar det? Ja, då kan det ju vara, det kan ju vara magi. Corioliseffekten har jag mött på lärare till och med som verkar behandlas som om det är magi. Men allting finns en naturlig förklaring till. Corioliseffekten har mycket naturlig förklaring. Och El Niño har också naturliga förklaringar. Men El Niño har flera. I Corioliseffekten är det inte lika mycket att förstå för att man ska förstå sambandet. Här är många, många fler faktorer som samverkar. Det som händer när vi får i slutet av den här, om vi, när vi tittade på normaltillståndet, jag skulle ju fortsatt där och inte ritat,
när det här normaltillståndet blir för starkt, när det blir La Niña, då får man ju extrem nederbörd på denna sidan. Det är alltså när La Niña, det är bara en förstärkning utav normaltillståndet. Då blir det ännu torrare längs Perukusten än normalt, och det blir ännu blötare i västra Stilla havet än normalt. Och La Niña föregår egentligen El Niño, för att det är den här överdrivna nederbörden i västra Stilla havet kommer att leda fram till El Niño. Det här överdrivna stora lågtrycket här kommer att driva på vindarna ännu mer, vilket kommer att påverka så att uppvällningen av kallt vatten från Humboldtströmmen och från havsdjupen blir större. Och ska vi då se vad som händer när då El Niño påbörjas. Så att El Niño påbörjas av en väldigt kraftig period av normaltillståndet, där normaltillståndet går till överdrift och till en La Niña. Det blir väldigt kraftiga vindar åt väster, alltså östliga vindar, vilket gör att vatten driver med vindarna, för vindarna är en faktor som påverkar havsströmmarna väldigt, väldigt mycket. Vilket gör att vatten försvinner härifrån, och mer vatten kommer då att välla upp ifrån djupet och ifrån Humboldtströmmen. Så det här kalla vattnet kommer att bre ut sig. Och då har vi det är vad som händer vid den här överdrivna La Niña, eller vid den överdrivna normaltillståndet. Men vad händer när det blir så mycket kallvatten här? Då passadvindarna sugs in emot lågtryckets centrum. Lågtryck, här var lågtryck, men när det här kalla vattnet, när det här kalla vattnet brer ut sig ett längre stycke, så försvinner lågtrycket vid ekvatorn, utan det kommer att bildas ett högtryck, ett större område. Vilket gör att passadvindarnas verkan upphör. Ja, det kommer att finnas passadvindar här borta. Här längst bort där vi har lågtryck. Där vi verkligen har lågtryck. Men här där vi har det kallare vattnet kommer det inte att bli några. För det här vattnet som flyter härifrån och som har vält upp, det dras med en lång bit bort med de här strömmarna. Vilket gör att vi får ett kallare vatten här än vad vi får runt omkring. Och då har vi passadvindarna har tendensen att vända riktning. Och då istället för att blåsa ditåt så rör de sig bort. I enlighet med Coriolis-effekten så rör de sig härifrån emot. Och vi får en vindrörelse som går från väst till öst. Här borta har vi ett jättestort överdriven nederbörd från det förstärkta normaltillståndet som La Niña var. Det här vattnet som blir här, om vi ritar, jag ritar ett tvärsnitt på havsdjupet. Här har vi ytvatten. Havet är djupt, där detta är hav, havsdjupet. Och här har ni det kalla vattnet som normalt sett kommer här på denna sidan, och varmt vatten som normalt sett kommer här borta. Det värms ju upp när det rör sig längs med havsytan. Så i normaltillståndet så rör sig längs med ekvatorn ungefär, eller så rör sig vattnet i den riktningen. När El Niño uppstår, då har vi massa regnvatten till att börja med. Det har regnat här uppe på, så att vi får ett varmt sötvatten. Till att börja med, sötvatten som inte innehåller salt. Det tar lite tid för salt och sött att blanda sig, precis som det tar lite tid för varmt och kallt att blanda sig. Det här vattnet är varmt. Det varma vattnet lägger sig ovanpå det kalla vattnet. Det blir en sån här termoklin, eller vad heter det, en temperatursprång. Alltså att det varma kalla vattnet ligger under och det varma över. Och det här vattnet, när passadvindarna här borta har vänt och det inte längre kommer något tryck med vattenström härifrån,
då kommer det här vattnet att börja flyta hitåt. Det flyter längs med ytan. En väldigt ytlig ström egentligen. Som flyter, men den är varm. Och till slut når den ändan bort. Och det som händer när, nu tittar vi på den här stora fina kartan som jag har ritat. Det som händer då med det här varma vattnet som kommer strömmande härifrån. När det åker med längs ekvatorn så hettas det upp och blir varmare och varmare under hela resans gång. Och vi får alltså, det blir inget kallvatten här längre. Utan det här röda, rött stoff är varma här. Det kommer att lägga sig som ett lock ovanpå Humboldtströmmens uppvällande kalla vatten. Helt plötsligt så kommer det komma vatten. Och om det blir riktigt, riktigt stark El Niño-påverkan, vilket det var nu i mars 2017, hade vi en extrem El Niño. Då pratar man om en kuste-El Niño. Där kusten, där vattnet, det här varma vattnet samlas här och tränger ut. Och då kommer inte det kalla vattnet ifrån Humboldtströmmen att nå ytan. Kommer inte, och det kommer att trängas undan och strömmen tvingas längre ut ifrån kusten. Vad har detta för påverkan på väder och vind? Ja, det som händer då, det är ju att helt plötsligt så har vi ett högtryck här borta. Och när man har ett högtryck, då hade vi de här fallande vindarna. Vilket gör att det blir torrt i Asien när det är El Niño. Och det blir väldigt blött här borta. Därför att vid det här extrema lågtrycket som har byggts upp här. Det här är jättevarmt vatten här nu som kommer med El Niño. Och värmer hela Sydamerikakusten. Det kommer att leda till mycket konvektion. Alltså mycket luft som stiger. Det blir en hävning. Och vi har ett stort lågtryck alltså här. Stort lågtryck. Och det blir massa nederbörd. Så att vi har mycket regn. Regn här och det regnar och regnar. På hela den här sidan blir det väldigt mycket regn. Där det normalt sett inte regnar alls särskilt mycket. Nu i mars 2017 hade vi en sån här El Niño där vattnet, där det hettades upp riktigt utanför Perukusten. Det har ju också en påverkan på livet för människorna som lever här. Längs med Perukusten, Chile och Ecuador, fler platser här, så har vi världens fiskerikaste hav. Det beror faktiskt på den här kalla Humboldtströmmen som kommer söderifrån och den här uppvällningen ifrån havsdjupen. Kallt vatten kan innehålla mer syre än varmt vatten. Vilket gör att det här kalla vattnet som kommer med Humboldtströmmen är syrerikt. Det fångar upp syre på ett annat sätt. Har ni bubblat vatten i en kolsyremaskin någon gång, sån här Sodastreamer eller vad man nu har för märke, sätter i sin flaska så trycker man på knappen och så bubblar det. Har man varmt vatten så fastnar inte kolsyran i vattnet på alls på samma vis som om du har kallt vatten. Det kalla vattnet fångar mycket mer syre. Och det blir syrerikt in till kusten med mycket näringsämne som strömmar ut ifrån floder och normal erosion och liknande som pågår. Innebär att vi har både näring, syre, en kombination som alstrar liv. Det blir en uppsjö av plankton. Det blir extremt mycket plankton. Och där det blir mycket plankton, där blir det också mycket fisk. För det finns mycket mat. Och då har vi världens fiskrikaste hav. Vad händer då vid El Niño? När El Niño kommer så förstörs ju detta under den perioden. Fiskarna kan inte ro ut med sina båtar utanför området som El Niño har fördärvat. De kan inte ta sig ända hit ut där det finns kallvatten, där det finns näring, där det finns liv och där det finns fisk. Utan man får väldigt dåliga fiskfångster. Längs med kusten så det blir dåligt med fisk och här blir mycket mer fisk längre ut. Ja, nej. Nu blir jag lite stressad här för jag ser att tiden går så fort. Så att vädret påverkas. Det blir alltså väderlek som är helt makalöst. Det blir omkastat. Så under El Niño-perioden så får vi torka
I Australien blir torka, det blir torka i Indonesien, det blir torka i Kina. Det blir torka ända bort i Afrika som ligger bortanför här. Här långt borta har vi Afrika med en hel Indisk ocean emellan. Kommer att påverkas utav El Niño. På denna sidan blir det extrema nederbörder och orkaner eller häftiga vindbyar och liknande kan uppstå. Kanske inte just exakt vid ekvatorn, för det kallar vi för det ekvatoriella stiltjebältet, eftersom det i de här områdena inte kan uppstå egentliga. Det finns ju ingen Corioliseffekt vid ekvatorn, så vi får inte de här tromberna och liknande. Men vi får häftiga vindbyar som blåser in över land och vi får extrem nederbörd. Vi får översvämningar, vägar blir förstörda. Människors odlingar blir förstörda. Och hus svämmas över. Det blir floder som svämmar över sina bräddar helt och hållet. Så El Niño har en oerhört stor påverkan för livet för människorna som bor här. Peru, Colombia, Bolivia, Chile, Ecuador, hela området här är oerhört påverkat utav El Niño. Det finns tankar om att El Niño även skulle påverka över här när det blir upphettat här. Vilket i sin tur, här har vi Mexikanska gulfen. Där föds vår ström som värmer oss, Golfströmmen. Så att en upphettning här skulle kunna leda också att det smittar av sig och påverkar klimatet hos oss till ett varmare och behagligare klimat. Så kan det vara. Är det någonting jag har utelämnat eller glömt? Det är det säkert. Läs på. Jo, jag vet vad jag inte nämnde. Det är en sak jag inte nämnde. Och jag sa ekvatorn ligger här. Och El Niño-rörelsen har vi där ungefär. Det här inträffar vid juletid. Varför inträffar det vid jul och senare? Jo, men ni vet att jordaxeln lutar. Den lutar 23 grader. Och för att det ska uppstå ett riktigt högtryck så pass nära ekvatorn så är det gynnsamt om inte det området ligger precis vid mitt för där solen strålar in som häftigast. Vid juletid då ligger solinstrålningen längre ner, den ligger vid 23 breddgraden, så då kommer vi ner här en bit och då har vi ett naturligt högtrycksbälte som egentligen kommer strax norr om ekvatorn. Så att det här högtrycksbältet behöver ju inte alltid ligga konstant på 30 breddgraden som man pratar om, utan det högtrycksbältenas centrum ligger på 30 breddgraden söder och norr om ekvatorn. Men eftersom jordaxeln lutar så skiljer det lite. Så på vintertiden så är det mycket lättare att det uppstår ett högtryck här. Och när det uppstår ett högtryck så kan vi få den här strömningen från öst till väst. Som är den naturliga då, ja. Men den kan gå till överdrift, vilket i sin tur kan föda El Niño. Så därför så kommer ju El Niño ofta en period in som nu i mars i år. Men vi slutar nu. Jag hoppas att jag inte var allt för otydlig. Det blev en lång genomgång, mycket mycket längre än jag hade tänkt. Hoppas att det inte blev allt för förvirrande. Ha det bra, hej!